Hallå allesammans, Swedish House FIFA här och välkomna till mitt karriärläge på denna kanalen. Jag har skrivit i min förra video att jag skulle börja med det. Och sen de som tittar undrar kanske, varför har det inte kommit något? Och jag ska berätta precis varför det inte har kommit något. Jag har haft problem att kunna spela in på min dator. Vilket är tråkigt, men jag satt i en timme igår. Jag försökte fixa det och det funkar. Så nu kan jag spela in. Ja, det är väldigt gött tycker jag i alla fall. I detta episodet så kommer jag fixa runt mitt lag. Jag kommer sälja några gamla spelare och köpa några nya unga spelare med bra potential. Som du ser här fixar jag mitt namn. Jag heter ju Viktor Lundqvist på riktigt och jag kallar mig manager det också. Och så ska jag fixa mitt lag. BK Häcken är mitt favoritlag i Allsvenskan. Jag har hejat på dem hela mitt liv. Och jag kan alla spelarna. Jag kan liksom, ja, spelarna ganska, inte personligt, men jag kan dem lite mer än bara människa som tar ett lag för skojs skull. Så jag vet vad de är bra på och jag vet liksom vad de kan. Som ni ser här så fixar jag bara mitt lag. Jag tar in Tibor Jozza som inte brukar spela för BK Häcken. Men han är riktigt bra på FIFA. Han är snabb och han är med på anfallen. För han har hög attack work rate som det kallas. Sen tar jag bort 4-4-3. Eller 4-3-3 menar jag, förlåt. Och så tar jag in i en 4-4-2 diamant. Jag har alltid gillat den. Faktiskt, jag gillar den. Ja, jag gillar den i alla FIFA-spel. Jag tycker det är en väldigt smart smart formation och jag gillar den. Som ni ser, jag tar in Nasir Mohamed, lägger honom på bänken. Nasir Mohamed är en väldigt ung och bra spelare. Han är 18 år och jag rekommenderar faktiskt honom till er som vill ha en ung och bra spelare. Men här ser vi att jag fixar min budget som det kallas. Och ja, men Nasir Mohamed är en väldigt, väldigt ung spelare. Han går till 74 overall, vilket kanske inte är så mycket, men han är väldigt billig. Så jag rekommenderar honom till någon som spelar med ett ungt, alltså ett lag som du ska ha och kanske som är med i någon division 2 i England och du vill att det ska bli ett bra lag till slut. Då är han en bra spelare. Men här ser vi, lägger transfer, vi säljer två spelare där. Det var Forsell, var den ena. Det var två högerbackar och Bjurström. Och här går vi in i fria agenter. Och jag letade efter en topp. För att jag ville ha en topp tillsammans med Varis. Och jag hittade den perfekta toppen. Tim Payne, 18-åringen. 60 overall från Nya Zeeland. Han var väldigt ung och bra. Och jag gillade att han var ung då. Och här ser vi går in i Allsvenskan till IFK Göteborg. Jag letade faktiskt efter Tobias Hussein också som anfallare, men han var för dyr. Och så letade jag också efter, vad heter han, Bjärsmyr. Eller Dyrestam menar jag, inte Bjärsmyr. Dyrestam som också är en ung spelare, men han var också för dyr. Och här står det att de hoppas att jag får en bra säsong. De vill att jag ska komma till semifinalen i cupen. Vilket jag hoppas verkligen jag kan kunna det. I detta episode kommer inga matcher. Som ni bara vet. Utan detta är bara förberedelserna inför matcherna. Och här ser vi att det står att Gävle är intresserade av Tim Payne. Så jag lägger ett offer på 1500. Kanske lite för mycket. Men han är en bra spelare. Och ja, vi simulerar lite här. Och så får vi transferoffer för Daniel Forsell, 80 000 Örebro, vilket jag tycker är bra och jag tog det direkt. Kommer inte använda honom i mina planer. Och här ser vi får Tim Payne, vilket är väldigt, väldigt gött. Han är en bra anfallare och ja, ni kommer se mycket av honom i vad heter de, för matcherna, de matcherna innan ligan. Men här lägger vi in honom i laget. Och ja, det här kommer vara slutet på episodet. Jag hoppas ni tyckte det var kul. Och like gärna för mer. Nästa episode ska komma imorgon. Eller i övermorgon. Men vi får se.
Jag hoppas ni tyckte om detta och ja, det kommer ett lite mille här också. Det står att Jonas Engelsson känner att han är gammal och vill sluta spela fotboll, vilket inte jag riktigt bryr mig om. Men här står det, vi ska komma fyra enligt det. Men jag hoppas ni tyckte om detta och vi ses. Nästa match är mot Crew Alexandra och jag hoppas ni kommer gilla det och det är på nästa episode. Hej då!